sen Johansson är från Tjus med sin lillfolka på andra platsen. Sen är det Nicky Eriksson från Raspo som tappas med Svartsson om tredje platsen. Men det är Niklas Eriksson som tar sig upp på tredje. Och det är fortfarande Per-Olof Persson i ledningen för Stefan Johansson. Och sen har vi Nicky Eriksson från Raspo då, som trycker på där på en tredje på fjärde. Och vi startar med 57. Det är Victor Johansson från Vara. Sist har vi då den röda målvån. Startnummer 33, Kristian Gustafsson från Vemeby. Per-Olof Persson, Stefan Johansson, Nicky Eriksson, Victor Johansson. Och det är fyra bilar där framme, det handlar om ner i långsvängen nu. Ska vi se då, här blir en härlig fight i den här C-finalen. Och vi har fortfarande Per-Olof Persson, Stefan Johansson, Nicky Eriksson, Niklas Eriksson försöker klättra långt om folk kan åka på tvären. Folk kan åka på tvären, Nicky Eriksson är på andra platsen. Stefan Johansson står åt fel håll. Och då sticker han ju undan där framme i ledningen. Per-Olof Persson sticker undan, får en gratis lucka. Per-Olof Persson håller fortfarande i ledningen vid folkanskapet. Och Nicky Eriksson har tätt jagande på andra platsen. Niklas Eriksson jagande på andra platsen. Det är varning på start nummer 57. Victor Johansson. Men det är fortfarande Per-Olof Persson. Nicky Eriksson rakt på andra. 57 då som jagar Victor Johansson. Trea. På fjärde har vi då Kristian Gustafsson från Vimmerby. Stefan Johansson har brutit. Men det är Per-Olof Persson fortfarande laxåkan i täten då med Nicky Eriksson ifrån Raspo nu precis i bakhaserna och folkvagnen. Sen på tredje har vi alltjämt Victor Johansson nu från Vara motorklubb. Det här är icke avgjort. Nicky Eriksson landar med Saaben där bakom, kommer inte förbi. Sen har vi ytterligare en Saab på tredje platsen, Victor Johansson som attackerar Nicky Eriksson. Nicky Eriksson och det är stenhårt fight här. Och våran backar Nicky Eriksson flyttar ut i motkurvan. Då kommer Vara åka Victor Johansson upp på andra platsen. Victor Johansson i två folkvagnen fortfarande i ledningen. Och det är alltjämt Per-Olof Persson. Niklas Eriksson rakt på före Per-Olof Persson. Niklas Eriksson då på väg att vinna semifinalen här i Gnagaraden med sin Saab för en halv till.